Felix Herngren, 40 år, mannen bakom figurer som Pappy Raoul och Dan Beckman. Han har också gjort reklamkampanjer och filmer som Vuxna människor och Varannan vecka. Vem är han egentligen? Vad är det som driver honom? Det vill jag ta reda på i det här programmet. Och välkommen hit, Felix Herngren. Vågar man gratulera till en ganska väl genomförd säsong? Ja, det tycker jag. Vad har syftet varit med programmen? Ja, det är att göra ett roligt program, underhållande program. Man ska skratta på lördagskvällarna. Folk ska, vi har ju valt ut väldigt... Ja, det ska man kunna, ja. Men vad tycker du om kritiken du har fått? Ja, vänta, jag tar gärna om mitt svar där, för nu blir det lite... Men någon recensent som faktiskt skrev att du är bara en amatör. Vi bryter här nu. Nu är det så här, jag vill bara att du ställer... Liksom de frågorna som du har fått på lappen. Ja, men jag är inte van med att bli avbruten när jag ställer frågor. Det är jag som bestämmer i en intervju vilka frågor som ska ställas. Du glöm inte vem du skickar fakturan till, skulle jag vilja säga. Så att om du, nu får du fan skärpa. Lägg ner. Jag arbetar inte på det sättet. Jag ställer mina frågor, de relevanta och intressanta frågorna. Jag tar inte regi av den typen och det borde du veta så pass mycket. Vet du om Sverige och journalistik och men mig? Snälla, jag ställer inte upp. Käften på, vad ska du säga, din snorunge?